skickar dit, du vet han gillar ju det. Marinerat vatten. Du, det är det jag har min 18-åriga son till sen. Får han titta honom. Äckel! Pekka, skärp dig! Jag vill bada, det är mysigt så mycket. Nej, vad fan. Nej. Galta. Gud, de luktar inte hallon då. Luktar de inte? Nej. Pekka, det är inte nödvändigt att ha simborgarmärket. Det var jätteskönt, sa han och badade. Hon var trevlig. Den som vattnar där, hon brukar vara rätt ilsken av sig. Han gillar vattnet, vet du. Ja, han trivs i vattnet. Ja, jag vet. Badrum. Nej. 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 Pekka, ligg. Rulla runt. Buga kan han med. Du, Göran, vi måste spola av han sen. Han springer efter bilen hem. Gud vad morgon. Ligger inte hundarna liksom... Nej, men inte på att bita dem, så de det skulle han nog inte göra, tror inte jag. Ja, det tar inte så lång tid. Analklåda. Min klocka är i kvart. Oj då, jaha. Det är hon inte, kan jag säga. Ja, men då snabbar jag mig. Yes. Men han håller ju så bra bakom hela tiden. Och rör sig, ja. Nu, vi kan på lite, va? Ja, han håller på. Ja, ja. Nej. Missar du tiden? Ja, min klocka står på... Grisarna är på el faktiskt. I alla fall i det här läget. Du har ju... Nivåerfarenheter, de är ju åtminstone... Nu jävlar! Du kan inte ta av mig. Men det gör det. Vi måste ta avstånd innan. Ja, ja, ja. Det är ju en liten säkerhets... Kan vi ligga stenhårt på nästan sitta på mig? Vallhund. Vallar in dem i båten. Oh shit. Ja, den är den roligaste av dem. Men de har ju varit mycket roligare. Också, kommer på. Så länge de inte får tugga kan jag tänka. Sen har de ju växt med och blivit större så de... Får helt annat självförtroende. De skiter ju i hunden om inte... Det är ju väl ganska bra till. Sen att han jobbar med gris är ju skitkul. Men jag menar, jag tror ju skulle det komma en älg här och gå förbi så kopplar han på den direkt. Mm. Det skulle jag kunna tänka. Skulle de växt i
gör att det står framför en precis som att få skälla en bakom. För det är ju lätt att de bara svinner iväg i fjärran om de sätter en hos en bakom. Det är en rolig ännu för hunden. Hur gamla är de här grisarna? 2. Jag är riktigt snabbare på. Ja, var det du hade fått kultingarna någonstans och blev uppätna? Det många, alltså där ser man så lätt att äta fel. Den som man jobbar med är en gylta, men om du tittar på nosen framför så är det som en obete. Ja. Jag vet inte fläckarna. Det är ungefär som kvige. Om de fäller öronen bakom sig den här vita stimman så är det många som tror att det är ett par små horor också. Ja, just det. Det ser bra ut när jag har min motell. Det är instruktion. Vad är det med dig, gubben? Nej. Var han vit på benen innan? Mm. Nu kommer hon. Oh, jävlar, vet du. Pass upp nu, Pekka. Hon laddar. Blev han lite arg, eller? Ja, hon ligger och surnar till i boet. Jag ska sova. Han ska inte vara någon jävla lätt. Nej, låt mig sova. Som andra kärlek. Han är undan fint där då. Fick jag lite hjälp eller? Han är som en finn i röven på cykelsemester, tycker hon. Nu laddar hon där borta, det syns. Du har inga som är betäckta nu som du vet om? Ja, jag hade ju hoppats på dessa, men det går lite trögt. Nu var han. Annars kan man ju misstänka att hon är lite gravid med det humöret. Vad menar du med det? Det är bara PMS i största allmänhet. Jag känner igen det på något sätt. Bara rusar på sängen och jagar det. Ja, ja. Rusar! När huggar han efter, när såg du det? Mm. Jo, men det är ju för svar. Ja, Pekka hugg alltså. Mm. Passar sig för. Se den hunden. Nej, jag har sett den. Jag har ju gjort med den här lagen. Som du ser, den där svarta, hon är lite ilska av sig. Ja, den svarta är den bästa gången. Hon är rödhårig egentligen. Ja, just det. Hon är så jävla tid. Hon är så tid med min bästa. Finns på en. Jag tycker han gör långa lovar nu. Det är inte roligt det. Men det är allt bra, för han har aldrig jagat häst. Nej, detta var inte en skrev. Han bara sprang tåsan iväg från den här. Men så åt honom på en liten timme. Skeptisk.
Mm.